Du är lika two-faced som Maro. Du är mest falsk här inne. Du om någon är mest, du spelar så jävla oskyldig. Usch. Nej, men får jag säga, jag sa här till dig. Jag sa att jag ångrar att jag inte har berättat för dig att jag höll på att måla på fyllan och det är med fylla. Ja, men du sa det ska inte bli något mer sånt bla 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 bla. Jag menar på, alltså om jag sa det, då blir jag verkligen om, jag börjar gråta Camilla. Jag öppnar upp några saker Maro gjort. Jag bara det är skittufft när jag kommer in hit och får höra allt han har gjort. Jag trodde inte det om dig. Jag ville berätta det för dig för jag ville att du skulle veta att det hände. Alltså du tofflar efter honom. Och du kan inte stå för det, jag tycker om honom, så. Exakt, så du är inte så speciell som du tror. Nej, men det om jag inte är det, nej, fuck it. Men du är inte det! Nej, men då är jag inte det! Jag vet att jag inte är speciell för Maro. Och jag till och med har varit hans ex. Och du, förlåt mig, men du är ingenting för han. Men då så? Men vad är det du inte fattar? Men det gör mig ingenting! Det gör det ingenting! Det skadar mitt ego, absolut. Herregud, det är klart att det skadar mitt ego. Om jag skadar mitt ego. Deras ex ändå är ganska färskt ex och det är jobbiga känslor som kommer fram då. Men jag känner verkligen att det är upp till mig och Marcel om vi vill hålla på eller inte så länge vi inte gör framför hennes ögon. Jag tycker bara att sättet hon reagerade inte var schysst överhuvudtaget mot mig för att jag gjorde någonting som två människor ville av respekt, inte framför hennes ögon, bla bla bla. Alltså driver du med mig? Jag tycker om honom som person. Du bara fuckar upp, jag säger ju till dig, jag vill inte att du är där. Vi pratar om att det är jobbigt att du är med Maro. Det första du säger du ska gå och lipa hos Maro. Du går och lipar. Alltså jag tappar. Oh alltså jag har fått upp en trygghet för honom. Jag har ju gjort det. Du tycker om Maro? Ja, det gör jag. Men du vet ju hur Maro är. Jag ser innan Maro. Jag älskar drama. Så det är det bästa jag vet. Så det här är jävla show. Alltså, det saknas bara popcorn med kakor istället. Jag bara satt och käkade kakor och lyssnade på. Det är liksom njutningsfullt. Det är som ljuv musik. Tror du att han är bättre än sig för dig? Vet du vad? Om en kille har sex med andra tjejer efter dig... Alltså, sorry, men han skiter fullständigt i dig då. Han låg med dig en gång för att han ville inte mer sen. För att hon störtlipade. Ja. Vet du att han hade sex med mig minuten innan du kom in, eller? Det gör ingenting. Nej, exakt. Och du vet inte vad han har gjort efter han har kommit in? Det gör ingenting. Du har ingen aning vad han har gjort efter. Om det verkligen är så, vilket det säkert är... Då ser jag det. Jag vill säga samma sak. Det var samma sak för jag. Det äcklar mig att han... Ja, det låter så grovt, men att han... gör en så intim grej med mig som har precis gjort med en annan tjej när jag ligger och gråter. Jag tycker bara att det är konstigt beteende. De kan ju inte tycka att jag är dum som... gått på allting när de inte varit ärliga mot mig om vad som hände. För jag har ju inte berättat de här grejerna för mig. Hur ska jag då veta? Jag trodde att Marcel var mer ärlig än vad han var. Och då tänkte jag att om de andra inte säger någonting till mig, då har inte jag någon trygghet där. Då går jag och söker trygghet hos Jesper och Marcello, för det är de som pratar med mig. Men tydligen har inte de gjort det heller. Det känns som att jag egentligen inte har någon här inne. Om det verkligen, verkligen, verkligen är som Nina säger. Det är som du säger. Alltså du dör. Du dör. Men du inte fattar. Du fucking sprang efter honom och hånglade med honom igen. Du bara fuckade mig totalt. Jag måste bry mig om mig själv nu. Ja, jag tycker du ska ha det. Jag kommer trösta dig sen, men just nu, nu behöver jag bara chilla lite. Jag hörde tjejerna. Wow, vilket bråk det var. Hörde ni dem, eller? Ja, nej, var det bråk? Jag trodde det var firade. Nej, de skrek. Jag hörde Nina och alla bara, fuck off. Så jag ställde mig ut på kant. Jag bara, ej, vad är det? Vad världens fucking bråk? Vilka bråk, ja. Säg Nina och Camilla, typ. Eller något. Vi gör så här. Jag ber om ursäkt att jag blev så arg. Nej, jag uppskattar. Nej, men alltså verkligen. Jo, men alltså verkligen. Jag ber jättemycket om ursäkt. Men vet du vad? Jag bryr mig faktiskt väldigt mycket om dig. Även om du inte tror det. Jag gör verkligen det. Jag tror inget annat. Jag vill inte tycka om någon som är så här. Men hjärtat, herregud, det är helt okej. Jag är så svag, Adar. Ja, men gud, kolla på mig. Alltså, du är bara 20. Ja, du är bara 20. Du har så mycket att lära dig. När jag var 20 så var jag likadan. Nu bryr jag mig inte om killar längre. De får inte köra med mig. Och du kommer lära dig, gumma. Ja, så hjärtat, det är helt okej. Jag har så himla blandade känslor mot Camilla för att jag tycker att Camilla är en fin person och hon har ett stort hjärta. Jag ser väldigt mycket i mig själv hur jag var tidigare. Men samtidigt så är det väldigt svårt för mig, situationen. Alltså jag vet att Marcel har sagt att de ska träffas på utsidan och de ska liksom dejta och de ska liksom, hon är lite speciell för honom liksom. Men det har han sagt till Erika och Josie och mig också liksom.
Alltså det är ju Marro liksom. Jag tror absolut att Marcello tyckte om mig mer än bara en vanlig tjej liksom. Sen om det inte är så, då har jag blivit rålurad. Då får det vara så. Det finns andra människor ute för mig. Hoppas ni gillade klippet. Om ni gjorde det så borde ni klicka på prenumerera och den lilla klockan bredvid knappen för att inte missa något. Ni kan också se hela avsnitt av PH på Via Free.